Pernilla Wahlgrens upptåg väcker reaktioner. Pernilla Wahlgren är känd för att ha många bollar i luften och räds inte att prova på nya saker. I Wahlgrens värld testade hon på något som nu fått följarna att reagera starkt. Pernilla Wahlgren, eller Wahlgren Bauer som hon heter numera, är ständigt aktuell med allt från shower, bröllop, allsång och förstås sin realityserie, Wahlgrens värld. I serien får vi följa hela familjen Wahlgren, ingrås och in i sina mest privata liv och vi som tittar får verkligen lära känna familjen på djupet. Wahlgrens värld har sänt sedan många år tillbaka och har kommit att bli en riktig tittarsuccé. En stor faktor till att det har kunnat bli en så pass stor succé är just för att det aldrig tycks vara en lugn stund i familjen. Ständigt har de nya upptåg för sig och ibland blir det lite tokigt. Ett av upptågen i Wahlgrens värld som Pernilla Wahlgren nu delar med sig av på sin Instagram var när hon och vännen Sofia Wistam besökte ett kattcafé, där de provade en typ av meditation som kallas för catfulness. Pernilla Wahlgren visar upp sig osminkad, hyllas av följarna. Pernilla Wahlgren ska bli farmor igen. Under deras session hade dock Pernilla aningen svårt för att inte hålla sig för skratt. Hon skyllde dock på att hon var rörd. I spelaren nedan kan du ta del av det roliga klippet. Följarnas reaktioner. I kommentarerna på Pernillas inlägg så är det många som ställer sig rätt skeptiska till catfulness, men de uppskattar förstås Pernillas sinne för humor. Jag dör vad roligt, kommenterar skådespelaren Maria Lundqvist. Jag hade brutit ihop och dött av skratt. Betalar människor för catfulness, skriver en annan. Jag hade sprungit därifrån, skriver en tredje person.